Hur fan vad fet den är, Zlatan. Så jävla grym. Jag gillar LaFerrari mer. Kan du varva lite? Inte, okej. Okay. Jag tankar fullt åt dig. Så jävla läckert. Så jävla kul att du köper sånt här. Jag springer över. Du lyfter bilsverige till liksom. Så jävla kul. Ja. Stort tack, säger jag. Jävla fel. Garagefjärde. Ja, trevlig sommar. 10 poäng. Så jävla fet. Vad sa du? Nej, jag gör 3.